Guys, välkommen till lite annorlunda video. Först så tänkte jag producera en Nocco-video för ett tag sedan. Alltså, den skulle komma upp igår. Men det blev en dag. Och då berättade jag i den video som skulle komma upp att det var Nocco Cassis skulle komma upp. Det var den här. Om ni nu ser. Alltså, den. Det är Nocco Cassis. Nu ska vi se. Oj, oj. Nu ska vi se. Det var lite svårt. Men den heter Cassis. Det är med lila text. Den mörkblå. Den här burken. Ja, det är det närmaste vi kan komma. Ja, det är den något som jag vill att Nocco företaget tar tillbaka. Nu gjorde jag videon också i 7 minuter. Ja, jag hittade också. Det var en. Sen ville jag också att de tar in. Ja, det fanns också backar med Nocco. Att man kunde beställa alltså 24 stycken. Ja, det var då. Nu ska vi se. Där, det ni ser till. Det där var 4 pack. 4 pack. Ett helt pack. 24 stycken kassist. Otroligt. Det var det här jag ville producera. Men då är det fortfarande inget wifi på telefonen. Men det är wifi på datorn. Alltså det, jag måste få tillbaka mitt wifi snart på telefonen. Och surfen måste också funka. Ja. Ja, det var det jag ville veta. Att Nocco Cassis. Cassis Nocco måste komma tillbaks. Det hoppas jag att den gör. Ja, men nu blev det av ändå. Men det blev inte korrekt video. Men det blev bättre än något. Men det är också en väldigt dålig skärm på denna kamera. Men jag gjorde någonting. Det är bättre än inget alls. Får man tänka sig. Yes. Då säger jag gilla och kommentera. Prenumerera. Så kan du dela. Dela så missar ni alla nästa video. Ha det bra. Hej då.